Nu är det dags för kvartsfinal och det är vår största rival som väntar, Suomi. Det finska lejonen ska tämjas. Senast vi mötte Finland i ett slutspel i VM var 2017, då vi vann med 4-1. Men en annan klassiker kan Håkan Loob berätta om. Det är ju VM 91. I slutändan vinner vi VM-guld, men då hade vi en fin match där. När Sudden avgör med två sena mål och vi får till en kvittering där, vilket var ju så otroligt viktigt för fortsättningen av den turneringen. Så det är väl ett starkt minne. Det var verkligen inte många som trodde på Finland på förhand inför VM här. Men de har ändå vunnit 5 av 7 matcher och slutade 2 i sin grupp. Starkt. Jag tycker att man har sett väldigt mycket bra från finska sidan, men kanske att de är på glid åt ett så kallat fel håll för deras del och rätt håll för Sverige. Så att, men jag brukar alltid säga att kvartsfinalen, det är ju där man måste vara som bäst. Det är ju där någonstans det står mellan succé och, om jag inte uttrycka fiasko eller skam, va, men så är det. Men jag tycker att det finska laget är ganska orutinerat i de här sammanhangen. Väldigt mycket nya spelare som gör sina första VM, vilket jag tycker skulle kunna tala för Sverige. Och jag tror faktiskt att Sverige kommer att komma ut som ett helt nytt lag, kommer få en jättebra start och med det kommer att vinna med 5-2. En som har siktet inställt den här turneringen är den finska supertalangen Kaapo Kakko, som gjort 6 mål på 7 matcher. Se upp för honom. En annan som har stenkoll på Sverige i VM-sammanhang är tv-journalisten Ida Björnstad. Njuter av Bratislava, stöttar Sverige, stöttar min fästman Mattias Ekholm. Han är ju en del av Tre Kronor, då, så att, förhoppningsvis får jag ta del av min final på söndag. Där Sverige ska vara med. Under tidigare VM har du följt Sverige nära som journalist. Hur speciellt tror du Sverige tycker det är att möta Finland i kvartsfinal? Det är klart att det är väldigt speciellt att ställas mot ett grannland i en sån avgörande match i en kvartsfinal. Dessutom då det finska laget har blivit så otroligt utskällda som de har blivit. Så att det här kommer att bli en, jag tror att det kommer bli en riktig holmgång där ute. Du ser lite nervös ut. Ja, men lite faktiskt. Alltså jag sa det innan Mattias åkte i morse, så var det så här, jag nästan följde med en ut på gatan och sa det. Alltså, det är Finland. Du får inte underskatta de här. Det här kommer bli tufft. Det här kommer bli ett riktigt, riktigt tufft motstånd. Det är bra att du sätter höga krav på din fästman. Ja, exakt så. Och framförallt så är det så här, jag menar, skulle de låta säga nu att Finland lyckas slå Sverige i den här kvartsfinalen. De kommer komma hem som nationalhjältar om de lyckas slå ut ett sånt tongivande svenskt lag. Men så tänker vi inte. Nej, det gör vi inte. Jag håller med. Vi skakar oss av oss det på en gång. Exakt. Tidigare klassiker mål finns mot Finland, till exempel Mats Sundin, 91. Vem tror du kan göra ett sånt mål och avgöra en sån här kvartsfinal i VM i dagens trupp? Ja, men någonstans så känns det väl som att om man ska knyta ihop den där säcken och göra en riktig framgångssaga av hans säsong och den resan som han har gjort de senaste åren, så vore det ju superhäftigt om Elias Pettersson kunde få göra det och göra ett avgörande mål. Om Ida Björn ska tippa matchen i resultat, vad har du för resultat? Jag tror att det kommer att bli jämnt. Kryss och det blir avgörande i förlängning. Mm. Och Elias Pettersson gör avgörande. Snyggt!